havet på plats med Overworld. Ja. Hur är läget på er idag? Det är fantastiskt. Sjukt spänt på spelen. Ja, jag är taggare. Ja. 3, 2, timmar. Ja, det låter bra där. Ja, jag har ju en hel del fans som har hört av sig redan, så jag har frågor från dem också. Men det kommer ju säkert vara några som inte känner till er riktigt. Så ni får gärna berätta lite om hur ni startade, vad som inspirerade er och sådär. Lite kort sådär. Ska ni två... Andy har dragit den historien många gånger. Så. Ja, så jag drar den igen till. Jag tror att ni börjar. Ja, jag då, Andy på trummor. Vi startade det här bandet 2011 med Cass på gitarr. Vi hade varsitt band förut som spelade tillsammans. Liksom, så här. Jag är från Göteborg från början. Jag är med i samma band som Nicke här. Och Cass är med i ett band som heter Kurel från Stockholm. Då. Och vi spelade liknande musik som varann. Och vi hittade varann genom MySpace som var liksom inne 2008. Liksom. Det var då alla använde MySpace, det är ingen som gör längre. Men, ja, och då fick vi kontakt med varandra. Sen lade våra band ner ungefär samtidigt och så började vi växla lite. Ja, började vi prata och blev liksom tajtare för vi hade samma problem liksom, om man säger så. Mm. Och så växte det fram ett nytt band därifrån till slut. Vi hade målet att göra det bästa bandet vi kunde göra. Mm. Så vi letade efter de som är mest drivna och de som hade samma egenskaper som jag och Andy hade. Mm. Precis. Det vi letade. Och jag lyckades få med Nicky också då, som hade flyttat till Skövde, men nu har han tagit honom igen. Det var härligt! Och sen, det kan ju ni hoppa in här. Ja, well. Samtidigt i en annan del av landet så var jag med i ett annat band där jag spelade gitarr. Men jag hoppade av det bandet och stod utan bandet ett tag och fick kontakt med Andy. Av en slump egentligen, över MSN en sommar 2011. Vi började prata. Chilla, lite så här soft talk tills han berättade att han höll på med ett band som inte hade någon sångare. Och jag tänkte så här: YOLO, jag prövar. Och... så, var du tvungen att säga grunden? Ja, karaktäriserad. Ta om hela intervjun. jag prövade och sen var jag med. Och sen behövde vi en basist och loser. Ja. Take it away. Jag kan take it away. Och i samma del av landet som... så spelade jag också i band och genom samma krets då som vi spelade aldrig tillsammans. Nej. Men vi hade samma krets av folk som vi spelade för i princip. Så vi lärde känna varandra lite så. Jag började också arrangera sådana typer av spelningar och liknande festivaler egentligen, eller konvent som det var. Och så lärde vi känna varandra och jag taggade sjukt mycket att du började i Overworld. Jag bara, fan vad bra att du har hittat ett nytt band, jag är så jäkla glad för din skull, för vi hade precis börjat lära känna varandra lite bättre liksom som kompisar. Så jag fick ju höra hela historien om Overworld liksom. Mm. Jag tänkte inte mer på det liksom, men sen så bara, ja, vi behöver en nazist. Okej, nice, kul, hoppas ni hittar någon. Och vi hade ju jammat lite då och då, för jag hade en replokal som jag hade nycklarna till så här. Så jag öppnade upp den och vi jammade lite, så vi visste ju lite att jag höll på alltså, så här, alla möjliga instrument egentligen. Yeah. Och då frågade du mig att så här, ja, men vill du vara bassist i Overworld? Och jag bara, nej. Först. För jag höll på med en annan grej som jag tyckte om. Så funderade jag mer på det där. För jag saknade väldigt mycket i band, för jag hade samma sits där. Mitt band hade också lagt av. Och jag kände det var väldigt tråkigt liksom, att vara själv. Så jag bara, nej men fan, då är det dags. You only live once. Och bara, ja men jag auditionar. Och egentligen så var jag inte basist innan det, utan jag spelade ett andra instrument. Så det var därför jag var lite tveksam, men det gick ju bra ändå. Ja, alltså yes. Har man grunden på till exempel gitarr då, så fixar man det ju ganska snabbt. Och nu är vi här. Nu är vi här, ja. Men hur skulle ni beskriva ert sound? Nu har jag lyssnat på er så jag vet. Men för de som inte vet. Jag skulle beskriva det som ganska bra. Jag skulle nästan vilja dra ett citat som dra det citatet själv. Ja, men dra det citatet. Det här är riktigt bra. Alltså lyssna på det här. Det här är som... Jag sa det här, jag fick samma fråga i en kanadensisk intervju och då sa jag, fan vad jag sa exakt. It's like
getting hit in the face with a punch with a glove made of awesomeness. Yeah. Det är så bra. Vi hade ju myntat det förut också som Adrenaline Rock and Roll Medal. Men nu på senare tid har vi fått ett nytt namn från en fan som skrev att liksom, det här passar inte utan det borde vara Adrenaline Metalcore. Adrenaline Core. Mm. Adrenaline Core, så var det. Tack. Jag har så himla länge försökt få baska grejer, men det går inte. Fast det är nästan det allra bästa. Ja. Ja, det är det som är det närmsta. Det är lite rock'n'roll, det är lite hårdrock, det är lite metalcore, syntar, stråkar, growl, ballad. Och det är sköj. Det är sköj. Det är nice. Du mixar ganska fint. Men om man ska vara så här lite konventionell så hamnar det väl någonstans mellan metal och metalcore, rock'n'roll. Alltså där, i det gränslandet liksom. Mm. Med syntar. Ja, då får jag gränsland. Ja. Men det är nice. Bra grejer. Ja. Yes. Bra shit alltså. Ja, ganska bra punkt. Helt okej. Men jag funderar på vilka blir ni inspirerade av? Vad influerar er? Vilka band? Det är väldigt olika beroende på vem du här frågar. Jag blir inte influerad av band personligen. För mig är det mest, jag gillar specifika låtar med specifika artister. De artister är de som blandar väldigt, väldigt mycket olika stilar. Men när jag gör själva musiken så det är mycket, jag skriver mycket mest från bara erfarenheter och saker jag känner, saker jag är med om, och sen bara blir det musik. Kör du? För min del så, jag lyssnade väldigt mycket på metal, allt från Led Zeppelin när jag var yngre till... Så det har alltid funnits där lite flummiga, ska man säga. Ja, det har varit så mycket så jag har lyssnat på i stort sett allting, så länge det låter bra är det viktigaste. Jag är som ändå liksom att jag lyssnade inte så mycket på band, jag gjorde när jag var yngre liksom. Då var det mycket metal också, för det var som att man kom in på det spåret. Men jag lyssnar på låtar liksom, jag menar, det jag lyssnar på allra mest hemma är 80-talsmusik, ballader framförallt och pop liksom. Det är typ, vi bor ju tillsammans, så du vet. Pop går ganska bra ihop för oss. Ja, alltså, det är så kul för att jag menar, man lyssnar, vi är sådana i alla fall, flera av oss, att vi lyssnar inte så mycket på det vi spelar liksom, utan vi lyssnar väldigt mycket på... Min favoritartist inom tiden när jag måste välja den är Michael Jackson liksom. Mm. Det är ganska långt ifrån Sköjröj liksom. Ja, men precis. Så, och jag tror det är bra också liksom. Man får lite distans från det man gör liksom. Ja, för mig är det mest new age och meditationsmusik jag lyssnar på. Så det är lite såhär, det är inte riktigt metalcore men det är nice. Det kommer iväg lite. Ja, precis. Lite. Ja. Vad lyssnar du på? Just nu pendlar jag mellan Amon Amarth och Håkan Hellström. Det är väldigt ofta. Inga metal och Håkan Hellström. Nej, men det är ju så grejen, man finns alltid en stadig grund liksom. Man växer upp på metal och såhär Metallica och som Bon Jovi. Man växer upp, men som du säger, man lyssnar mer på låtarna i sig än hela bandet liksom. Yes. Ja, jag växte upp med tv-spelningsmusik ända tills jag blev tonåring. Och det var då första gången jag började lyssna på band, när jag var 13-14. Innan det var bara spelmusik som gällde, så här, alltså, tv-spel och filmmusik. Och jag gick runt och var så här atmosfärisk och cool liksom. Och sen så bara hittade jag Iron Maiden och Rammstein. Och då var det kört för mig. Då blev det metal för hela svängen. Och sen har det bara eskalerat och sen kom jag nog in på samma svar. Det handlar mer om låtar. Gillar också väldigt mycket 80-talsgrejer, Kate Bush. Fantastisk artist tycker jag. Helt underbar liksom. Men Genesis är också en sån här tycker jag. Nu när ni har sagt så många olika band, vilket eller vilka band skulle ni vilja turnera med? Jag klurar på kanske. Ja, alltså jag tänker lite mer så här att Boba Fett. Så det är inte så här mycket band som jag liksom så här, fan de är bra, de vill jag spela med. Det finns många sådana också, men jag tänker mer att jag skulle vilja spela med band som våra fans också gillar, alltså som vi har gemensamt. Som passar med oss. Ja, typ. Och då bland annat så här, Asking Alexandria, Bring Me The Horizon, sådana band. Just för att det skulle bli ett jävligt kul paket för fansen och jag tror att man skulle kunna få jävligt kul med dem på scen liksom. Och det är inte, alltså jag gillar de banden, men inte därför utan snarare för att jag tror det skulle vara nice att spela. Det skulle bli ett bra turnépaket. Ja. Jag tänker lite mer så liksom. Skulle det vara liksom en gemensam nämnare med det? Ja, men precis. Fansen vet lite mer vad de får när de går och ser det. Liksom. Exakt. Ja, fast med en egen twist på det liksom. Ja, precis. Precis. Men så att det inte är liksom såhär Sven-Ingvars som får det. Det skulle vara en ord på dem, men nej. Alltså jag vill förbanna med Lady Gaga bara för att det skulle vara coolt. Det skulle inte banga oss. Skulle dra mig på. Hon är ascool. Ganska känd sådär att vet helt. Lite större än oss. Nej, just nu tar jag ja. En dröm eller en vision som ni har för bandet? Vad skulle det vara? Har ni någon gemensam?
Bara namnet. Jag tror min största dröm är fortfarande liksom stå typ rock and ring eller något sånt där och se ut över det här publikhavet som aldrig tar slut. Ja. Liksom. Alltså, jag har aldrig drömt om Rio. Ja, det behöver inte just vara specifikt till Rock and Ring, men det kan vara bara en scen som tillåter det här ändlösa havet. Sexsiffrigt antal pers. Ja. det är nog den största drömmen just nu, tror jag. Se en publik som man inte kan se slut av. Ja, precis. Det hade varit ganska klockrent. Alltså. Jag vill ha spelat i alla länder också, det är en grej jag har. Mm. Minst en gång i varje land. Vatikanstaten. Ja. Ja, lycka till där. Står vem bara, I bless this. Ja. Kommer så längst fram, bara, gud! Man bara, digga ställer. Jag sa att han täckte ut också. Självklart. Awesome. I en bättre värld, tjej. Lätt att vi ska göra det, det är vårt mål. Men starkt. Vi har ett nytt mål. Jag tror jag talar för alla när jag säger vårt närmaste mål just nu är att gå in i studion och göra en riktig fullängare. Det skulle nog vara den här bästa. Absolut. Vi kan ju fylla i det att jag bara gjort EP och 2 singlar. Mm. Album är högst upp. Ja, önskelistan definitivt. Mm. Absolut. Men är det något som ni jobbar med aktivt just nu eller är det något som är på gång? Eller? Alltså vi skriver ju material hela tiden. Vi har ju sjukt mycket oinspelat material redo för ett album så att säga. Men just nu har det varit så vi launchade vår nya singel igår. Mm. Så att börja planera ett album och så, det är fortfarande väldigt tid för det. Men det ligger lite bakom. Vi pratar om det väldigt ofta. Ja. Singelsläppet var ju igår, som ni nämnde. Ni har lagt ut på er YouTube-kanal. Yes. Hur ser ni att det liksom påverkar er försäljning och sådär när ni sen släpper singeln till försäljning? Så? Alltså, nu har ju faktiskt Tim gått ihop med ett avtal med YouTube, så vi ser det väldigt positivt i och med att det kommer komma mer intäkter från YouTube. Nu vet vi inte hur mycket det rör sig om, men annars så har det varit väldigt bra försäljning på just specifikt iTunes och Spotify har börjat komma in mycket mer pengar. Det är inte stora summor, men det är i alla fall någonting. Det är snygga summor. Så länge det finns tillgängligt till fansen på ett enkelt sätt, det är det som går först. Så, vi bryr oss väldigt mycket om att fansen ska kunna få det lättillgängligt och vi tror nog mer på den här känslan av lite, nu kommer det inte bli så, men be what you want-tänket finns ju lite mer att vi vill att det ska finnas tillgängligt att bara lyssna på för de som bara höra vilka vi är på ett enkelt sätt. Men de som faktiskt verkligen vill stötta oss ska kunna göra det också på ett enkelt sätt. Precis. Vi tror väldigt mycket på våra fans att de kommer vilja göra det. Så vi har en otrolig tillit däremellan. Sen kommer ju releasen på iTunes och Spotify och Amazon och de här sidorna kommer ju ha bonusspår på sig också. Som man bara kan få tag på genom att köpa den. Eller i Spotifys fall, lyssna på Spotify då. Så ja, det finns ju en anledning då, liksom, till att om man är ett fan liksom, då vill man antagligen plocka hem det. Vi ser ju liksom musiken just på det sättet att det är mer reklam för att gå och se oss och eventuellt liksom hjälpa oss, sätta oss på så sätt med andra medel. Så det är, musiken i sig är gratis och gott det går. Liksom. Exakt, spridningen är viktigast. Så länge man är på vår nivå, fortfarande är så här indie, så är spridningen viktigare än liksom några extra slantar. Mm. Tills man kan vara så stor att man liksom, att börja gynna sig. Ja. Jag har många fans i Sverige och även internationellt. Det är folk från Kanada som har hört av sig till mig med frågor till er. Förutom just Sverige, vilket land har ni märkt att ni är mest populära i? USA och Storbritannien. Börjar bli en del i Japan och Tyskland också. Tyskland har alltid varit lite, men Japan börjar komma nu. Sen har det alltid varit mycket i Sydamerika utspritt. Ja, Sydamerika också. Ja, verkligen. Brasilien också. Ja, precis. Alla om Brasilien, alla länderna jag inte kommer på. Men det känns kul att veta liksom att hela världen är öppen för hela världen. Ja. Nej, men absolut främst USA och England. Så. Vi har ju pratat om att försöka ta oss till England åtminstone. Ja, precis. Minst England under nästa år. Yes. Så, men USA vore ju snyggt också att lyckas. Ja, det är lite spännande som om det är mycket på gång. Ja, alltid. Avslutningsvis, skulle ni vilja hälsa någonting till Rockbladets läsare så har ni chansen nu. Oh shit!
Ska vi dra någon grej var bara snart? Ja. Okay. Vem börjar? Kör vänster. Yes. Ta och lyssna på oss. Gör det bara. Det kommer vara det bästa du gjort i år. Okej, ja. Tack för att du kollade på intervjun. Vilket antagligen gjort när du hör mig säga det här. Och kolla in musiken, den är ganska bra. Så jag rekommenderar den. Och ha det bra. Ja. Nej, men det är kul att ni kollar på det, liksom musiken. Och hjälp mig få dem att viska i röjden. För det är nice ju. Ja, det är nice. Det är nice. Ja, nej men fan, tack för att ni har tittat så här långt. Hoppas ni tycker att det var intressant allting vi har sagt och att ni tar och lyssnar på det bästa bandet i hela världen. Alltså jag är så pass kaxig så jag bara, såklart det är Overworld ni ska lyssna på! Yeah! Yeah! Well played. Ja, jag ska inte vara sämre så jag säger tack för att ni har kollat på intervjun och tack till er som vet vilka vi är och supportat oss och till er som inte vet vilka vi är än, enjoy! De som inte har hört oss innan, det finns två musiker uppe på Youtube. Två musikvideor. My Reality och Anthony Bertel. Bara kolla in. My Reality är cool som fan. Nya singel Final Destination kommer. Kolla in vår nya singel Final Destination som är nice. Det är längsta hälsning. Okej, tack för oss! Tack! Hej! Bye!